Obviously, a little Monday update from the workshop. Yes. Where it all happens, Jonas. Yep. Och det här veckan då har vi arbetsmoment imorgon på banan. Yep. Och jag misstänker det är såna här kraftiga saker som ska in i grinden, eller? Det ringer också. Men så ringer det. Tar du samtalet? Nej, det var inte riktigt. Som vanligt. Vi kör på. Så det är alltså stickluftning som gäller imorgon? Lite djupare blir imorgon nu. Okej. Så ungefär så djup som ni ser här. 7-8 centimeter ungefär nere i backen. 7-8 centimeter, ja. Och du ställer den här klassiska frågan. Nu vet du och jag varför det görs. Varför lyfter du? För nu har vi kört väldigt mycket nu komprimerat. Och det har varit torrt. Så nu måste vi försöka få ner djupet så vi får ner luft och vatten på rötterna. Yeah. Så att de kommer längre ner. Om du inte gör detta, vad händer till grinerna? Det kommer risk för sjukdomar och allt möjligt. Mm. Det kommer. Så det måste vi göra nu tyvärr. Yeah. Ja. Och vad beräknar du för läkningstid efter man går ner med de här? Nej, men jag tror framåt fredag kommer det vara fullt. Mot fredag, ja. Som vanligt igen. Ingen större skillnad. Mm. Vi kommer ju sanddressa imorgon och fylla i hålen och borsta och välta dem flera gånger om nu. Så. Precis. Så det kommer inte märkas någon större skillnad. Och vad tror du om speeden på? Jag får många frågor om hastighet på greener förstås. Får vi upp det nu till golfveckan? Ja, det är väl tanken. Ja. Vi har gått ner i klipphöjden nu en del då, så får vi lite sanddressing och lite vertikalskärning imorgon så kommer det öka på lite till. Bra, till kanske 9 till lite över. Ja, det hoppas jag verkligen vi ska komma upp i nu. För nu har greenerna läckt ihop 100%. Ja, så nu. Precis. Banan är i fantastiskt bra skick. Och Mats, du som ligger där nere. Ja. Det känns bra, va? Ja, det känns underbart att ligga här uppe. Det var ute i regnet. Ja, det är classic. Det regnar rätt bra ute just nu. Ja. Grymt bra. Då har vi koll på vad som händer den här veckan. Nu ser vi fram emot golfveckan. Yes. Och återigen, ni gör ett fantastiskt jobb. Detsamma. Tack, Jonas. Tack. Det var snabbt. Ja, Jonas och grabben gör verkligen fantastiskt jobb ute på banan. Just nu har vi alltså kanonfina greener, foregreens, approaches, fairways, bunkers och tees. Banan är faktiskt i riktigt, riktigt bra skick. Och till nästa vecka till golfveckan, då har han lovat i alla fall att ta upp snabbheter på greenerna. Kanske vi ligger på 9,5 på stippen. Hade varit riktigt kul. Och ju visst, golfveckan, glöm inte det. 7 dagar, 7 tävlingar, börjar alltså måndag den 10 juli. Och inför en golfvecka då borde vi träna lite extra. Och glöm inte att just nu då har vi alltså range-kampanj Double Your Money. Lägg på ett peng på ditt range-kort så dubblar vi upp den alltså. Och sist och inte minst då har vi också just nu vår sommarkampanj för medlemskap. För 4 995 kronor då blir du medlem på den fantastiska golfklubb för resten av den här säsongen. Passa på nu, det är en grym bra deal. Ja, short and sweet. Då var det slut på veckans Monday update.